Han ger inte intervjuer särskilt ofta och vi bestämde oss för att träffas och gå en promenad för att tala med varandra. Och då öppnade sig himlen, blev ett enormt skyfall. Så vi fick söka skydd in i en inredningsaffär och det var alltså legendaren Börje Salming och jag. Ja, nu sitter vi har tagit vår tillflykt här får man säga. Ja. För att morgonen börjar med ett fullständigt skyfall. Och då var det så vänligt så att vi fick kliva in i en inredningsaffär. Mm. Sitter du bra? Ja, jag sitter bra. Ja, vad skönt. För du gillar ju inte det där med studio. Nej, men jag tycker det är tråkigt. Man kommer in och så sitter en massa folk runt omkring. I och för sig, det är det väl nu också. Men nej, det är inte min grej riktigt. Nej. Och sen, jag behöver inte göra det heller så då tycker jag, skiter i det. Jag är väldigt glad att du sitter här i alla fall. Och så är det också så att det har kommit en bok som inte heter Legenden utan Legendaren. Ja. Kallas du här i den här boken Salming. Och det är en bok om ditt liv kan man säga. Ja. Faktiskt från den här lilla killen som växte upp väldigt långt norrut. Och det finns i dig har jag förstått genom som en röd tråd att du har det där landskapet i dig. Uppe i Kiruna, lappmarkerna. Jo, men man är uppvuxen, Sameland, jag är ju same själv också. Och det är där man kommer ifrån och sen man är uppvuxen liksom från barnsdom eller var i skogen på vinter som sommar. Och det är fantastiskt liksom att vara. Åker du upp mycket? Ja, åker upp varje sommar och höst och vår också. För det är där du känner att du egentligen hör hemma, är det så? När känner du den? Ja, lite grann, men man tar det goda nu. När man åker upp i januari, februari, då är det så kallt och mörkt och lite sånt där. Då, visst, jag var uppe då också, men man tar det goda av det hela så kommer man ner igen, säger jag. För nu ska du leva det goda livet, det kanske du har gjort länge, men du har verkligen tänkt att nu ska du förenkla, skala av, du har sålt ditt hus i skärgården i Vaxholm och du har flyttat in till stan. Och så ska du börja resa och så sa du precis när vi gick in, nu hoppas man bara att det inte blir så där att man blir sjuk eller att det händer någonting. Jo, men det kommer ju sådana tankar när man har hört från andra som har liksom, nu ska jag leva livet och resa och grejer. Och så blir man sjuk helt plötsligt. Alltså det händer ju inte aldrig, man hör ju bara de som det har hänt och då hoppas man att det inte händer en annan nu. Vad ska du göra nu då? Har du drömresmål? Ja, nej men... Ja, det är klart man har drömresmål. Jag har alltid sagt Nya Zeeland till exempel. Det är ett drömmål. Och så Japan och sådana här grejer som man inte var. Och så den här kinesiska muren. Där ska du se. Eller springa där tror jag. Du ska springa med dina barn. Nej, ja, någonting gör det. För där, jag kommer ihåg när de var uppe i rymden. De här. Och det de såg, det första de såg de här muren. Och jag tänkte, wow, det är ju stort när de ser det högst där uppe. Och de ser en mur mitt på jorden. Det måste man gå och se. Det måste du se innan du... För att din kropp har ju stått ut med... Alltså när jag läste den här listan som också finns i boken. Den är nästan värd att läsa upp lite av. Då undrar man hur det är möjligt att du liksom hänger ihop. Men det är ju bra kirurger och sådär förstår man ju då. Ja, bra doktorer. Fakta på skador som jag har hämtat ur din bok. Pannan sydd 8-9 gånger. Det ser man faktiskt ingenting av. Det är nog fler gånger också. Jag kommer inte ihåg allting. Är det då klubbor som har kommit? Ja, det är klubbor som far upp hela tiden. Ja. Så är det. Ja, och puckar också. Och puckar. Ja. Näsan, brutet näsben, 5 gånger sydd och tillrättalagd ytterligare ett antal gånger. ja. Alltså det är ett ganska högt pris och så ditt öga, det är kanske det allvarligaste skadan. Ja, det var det nog. När jag fick klubban i ögat, det var nog det värsta liksom. Och det värsta var tror jag inte liksom men det var den här paniken när man fick klubban in i ögat. Det tryckte nästan som man trodde det var på andra sidan. Och det gjorde så jäkla ont. Och då tänkte jag, nu måste jag hänga här ute. Så jag gjorde så här först, jag trodde han hängde utanför. Nej. Jo, det var så först. Men det var ju där i alla fall. Men den här trycket, jag tror det var trycket när klubban trycker in den. Det var inget roligt. Men du förlorar delvis synen? Ja, jag tappar synen så nu ser jag bra på långt håll. Jag läser med vänster öga så jag kan inte läsa med det ögat. Och sen, jag ska inte gå igenom hela den här listan, men den är ganska lång. Det är tänder, det hör man hela tiden med hockeyspel. Är det dina egna tänder du har bytt ut? Och sen är det revben och armbågar och hand och ben och knän och fötter. Har du liksom en kropp som påminner dig om det här hårda hockeylivet hela tiden när du vaknar på morgonen och sådär? Nej, inte egentligen. Jag tycker jag mår bra, men jag försöker hålla igång också. Jag tycker jag tränar mycket, liksom försöker köra 2-3 gånger i veckan. Och kör lite crossträningar i sådär som man kör hela kroppen och det är cirkelträningen. För det är jätteviktigt att... Ja, jag tror det är jätteviktigt. Jag känner själv också, nu har jag varit lite förkyld och så var det borta 2 veckor.
Och då känner man direkt liksom att det börjar göra ont, lite knakar liksom man går och lägger sig när man vaknar. Men tränar man och liksom kör lätta vikter och sånt där, då mår jag jättebra. Du, när man läser igen, och jag satt och läste igår igenom din bok, och då är det ju så att det är ju så alltid så när man intervjuar någon som är svensk och som man vet är berömd i världen. Men jag tror aldrig vi fattar hur stor du var där ute. För är man en NHL-spelare med så många år och så många segrar som du hade bakom dig. Du var ju som en gud där ute. Ja, men nu ska man veta att det är hockeytokiga. Toronto och Kanada, det är ju bara hockey som existerar egentligen. Men kan du lite beskriva, vad hände när du liksom gick på gatorna eller syntes där du... Ja, men de var, alltså det gick ju att gå på gatorna, men alla ville ju stanna och prata med den. För det är ungefär som i ett, vi är tillsammans, det är som en familj egentligen. Så när de stannade så ville de berätta mer liksom egentligen inte vad jag har gjort, men vad de hade gjort. Sätta framför tvn, om det inte var på någon match, men de har sett varenda match på tv, pappa och mamma och alla så. Och då var man tvungen att lyssna. Liksom. Och det gör du hela tiden. Jag såg dig på bokmässan. Ja. Du tar dig tid. Ja, jag tycker man måste ge tillbaks lite grann. Inte bara för att man ger tillbaks. Jag tycker det är kul också att nu är jag 63 år och är på bokmässan och ändå är så mycket folk som kommer och vill. Och det är du var lite försenad och de stod där och trampade och väntade på dig för du fastnade i trafiken. Ja, precis. Men de väntade. Ja, och det var inte roligt. Jag berättade sen också att när jag kom så jublade de och sa att det var länge sedan de jublade åt det. Så det var inte roligt att klappa lite härligt? Ja, det är kul faktiskt så efteråt också. Och det är roligt när folk är positiva, tycker jag. Man försöker vara positiv själv också till det hela. För det är någonting som flera personer som intervjuar om dig säger om det, att du har ödmjukheten kvar. Men jag tror det kommer där uppifrån. Jag tror man har fått lära sig, men sen också tror jag i hockeyn också i lagsporten så har man fått lära sig att vara ödmjuk. Man kan inte vara bättre än någon annan. Ja, man kan inte vara bättre än någon annan. Nej, och det tycker jag själv också. Jag är inte bättre än någon annan. Och nu också när jag går på gatan, jag är inte bättre än någon annan än den soffliggaren eller vad som helst. Jag kan vara stolt över det jag har gjort. Spela hockey, det kan jag vara stolt över. Men sen är inte jag bättre, sen måste jag... Nej, som person menar du? Ja, som människa. Ja, precis. Men som hockeyspelare var du under en period bättre än alla andra? Ja, det måste du väl ändå kunna få skryta lite med? Jo, jag vet. Ibland brukar jag säga det. Men det beror på vilka som är här. Och nu är jag ju på tv för det. Jag tror man förstår mer nu. När man har slutat med hockey. Man ser och tittar och man kommer över lite över. Så ser man att tröjan uppe i taket. När Hockey Hall of Fame som är största man får vara med om det borta Kanada. Då blir man ju lite så här, ja, man har väl gjort någonting bra. Och då blir man lite stolt där. Det är riktigt roligt. Jag kommer ihåg de där hockeykorten som mina grabbar samlade. Det var Wayne Gretzky och det var du. Och det var ju några få som hade mycket högre värde när man bytte. Ja, visst. Och samlade. Och det var ju en tid där NHL-spelare var gudar. Och det är ju säkert så fortfarande. Men det här var ju någon slags... Jag tänker också när du reste dit, förstod du hur stort det här var egentligen? Nej, det gjorde man inte. Nej, du kom från Gävle och Brynäs och det var liksom... Ja, det gick så fort också för mig. Jag kom från Kiruna så till Gävle, spelade bara 3 år, kom med i landslaget. Jag var med Viking och juniorlandslag. Och så pang, så var jag där borta. Så man hann inte riktigt med liksom, att hänga med. Liksom, att de frågade mycket, var det din dröm att komma till den här? Jag hann aldrig med liksom. Det var ju bara så var jag när den här killen kom och frågade, vill du komma till NHL? Ja visst, sen tänkte jag inte göra något mer på det. Men för det finns en rolig beskrivning här, att du var inte en av de bästa i början i Brynäs, men du var en av de mest målmedvetna och du bar vattenflaskor och du var den här killen som man kunde lita på hela tiden, säger en av tränarna. Du blev hans favorit. Ja, tänker du på Kiruna? Eller? Ja, nu kanske jag tänker på Kiruna. Ja, lite Kiruna, men det var för att man älskade hockey så jag hängde ju med överallt. Materialer och allting och fick gamla klubbor och limmade klubbor och sånt där. Och då fick man hjälpa till, jag isolerade klubben och så. Man tyckte det var bara kul att hänga på. Så det var ju bara roligt egentligen. Och hockeyn var ju... Men det var ditt liv redan då? Alltså. Direkt när man kom från skolan så direkt så pang på isen och då visste man att grabbarna var där. Och så spelade man. Och så var det en väldigt viktig person i ditt liv och det var din bror. Storebror. Stygga Sigge. Stygga Sigge som ni inte gillar att han kallades för Stygga. Varför kallades han för det? Men han var ju lite grym på isen också. Hans ögon när han var tokig och det var han väl rätt så mycket. Och jag vet själv också, då höll man sig undan när man var yngre så då stack man direkt när han var arg, då försvann man.
om man hann iväg så. Annars åkte man på Fast du stryk. beundrade honom mycket också, Ja. förstod jag. För att du så... Jo, men han var ju så tvärtom då också. När var det någon annan som var liksom stökig mot mig, ja men då small det direkt. Va? Och då sprang man ju bakom han naturligtvis. Så han har ju betytt mycket också på grund av att pappa gick bort tidigt. Ja. Så hade man ju han också som man kunde. Men han var ju 4 år äldre också så han hade ju sina kompisar så jag skötte mig rätt så mycket själv. Jag hade ju mamma naturligtvis men hon skötte ju om oss jättebra. Det finns en väldigt härlig scen, nu hoppar jag lite fram och tillbaka, men i boken när du är etablerad och du spelar och det här är ju alltså dygnet runt känns det som när man läser det här. Inte lätt att ha familj tycker jag, man läser mellan raderna och barn och sådär. Och så är du med om att du får en överraskning, det körs in en bil på isen. Ja. Och vilka kliver ur den där bilen? Ja, det är ofattbart. Och de hade ju varit där och reka liksom innan på dagen. Och jag visste ju inte om det. Ändå hade jag varit där och skridskor. Sen rekade de på eftermiddagen. Jag tror de kom dagen innan till och med. Och hade varit där hela tiden. Och sen helt plötsligt stiger de ur bilen. Vilka får du säga? Ja, det är ju min mamma och brorsan Stigge då. Ja. Och syrran. Och så är det min styvpappa och Inge Hammarström då. Ja. Som körde bilen. Men de hade ju tintat ner rutorna så man kunde inte se in. Nej. Va? Men det var ju när jag stod där framme. Jag höll på nästan. Vad är det här? Det är inte verklighet tänkte jag. För du hade inte sett dem på väldigt länge då? Nej. Och saknat dem mycket förstås? Ja, det är klart. Men, De visste om det? Eller vad var det? Någon förstod att det här var det finaste du kunde få? Ja, antagligen. Och det är inte så ofta de kommer över så där och tar familj. Men de är så duktiga där borta också att ta hand om familjen. Och inte bara familjen men supporten också som är runt omkring. Göra en stor grej av det hela när det är något sånt där. Och det var ju då jag hade spelat 1000 matcher då, för jag skulle få pris för det då. Och så kommer de ut där och så fick jag en bil. Och bil, wow, tänkte jag, vad kul. Och så tänkte jag, in i blåset. Ur bilen kliver de som betydde så mycket för dig. Och då kunde du knappt spela, skriver du efteråt. Alltså det var jättesvårt. Ja, för du var lite skakis. Ja men man börjar spela och sen har man hänt alla de här grejerna. Och sen det första jag tror jag varit utvisad efter andra byte. Och så kom in i utvisningsbåset. Och vilka satt bakom utvisningsbåset? Det var min familj. Ja, det var så. Ja. Hur mycket hann du med dina äldsta barn? Du har 4 barn och du har 2 kullar kan man säga. Ja. Under den här tiden när du spelar så mycket. Egentligen som jag har sagt lite grann efteråt. När man spelar hockey så där så kanske man inte ska ha barn. För att det liksom, man är borta så mycket. Men man är ju hemma på olika tider också. Man tränar på morgonen så kanske man är hemma hela eftermiddagarna om man inte har match. Och man är hemma. Då är man hemma mycket. Men sen då, alla resorna och borta flera veckor och matcherna. Man kommer hem, man kanske tränar på morgonen, hemma match, spela och så kommer hem mitt i natten. Ja, man var borta mycket från barnen. Det är väl något som när jag fick andra kullarna sa, nu ska jag vara hemma. Försöka vara hemma med barnen. För du är lite dåligt samvete för att Ja, de inte fick dig så mycket som absolut. nästa kull fick. Du, det här att du själv förlorade din pappa när du var så pass liten. Vad har det betytt för dig i ditt liv? Det är klart man saknar pappan när man var yngre också. Man såg de andra papporna, var där på hockeyn och allt överallt. Men det var inte så mycket man tänkte på då inte. Utan man tänkte inte så mycket. Man såg ju känslan liksom, att ha en pappa som var där och hämtade en och allt sånt där. Och man får sköta sig själv de gånger när man gjorde illa sig eller man var ledsen eller sånt där. Då fick man ju krypa till sig själv och gå undan själv. Och jag tror det kanske har gjort att man har blivit starkare i sig själv. Liksom med det här att man ska inte gråta, man ska bara bita ihop. Är du sån? Inte nu längre tycker jag inte. Men då var jag. Och då var jag liksom, när jag kom till NHL så vet jag när jag åkte på smällar. Så ville inte jag visa att jag hade varit på världens smäll. Men när jag kom in i båset då bara vek jag mig. Liksom, så här, man hade så ont. Men man ville inte visa någon annan här. Och inte gråta. Kunde du visa för brorsan då? Jo, han var med de gånger när det var någonting som hände och jag ringde han. Och då kan han vara lite så vad har du gjort nu då? Då börjar man lipa istället. Ja, för då var ju brorsan liksom. Ja, då vill de. Men det är som känsligt tror jag när man pratar. Man är hård och sen helt plötsligt ska man berätta någonting som har hänt och någonting som kanske man inte tycker är så bra. Och så innan man ens hinner säga något så börjar man grina. Och den är närmaste tror jag. Nej, men det är viktigt att man har någon som man kan visa. Ja, visst. Mamma var ju en viktig person naturligtvis. Det förstår man när man läser boken. Och hon hade rätt tufft ett tag där efter din pappa dog. Och då bodde du hos mormor. Men hon har ändå varit en sån där klippa i ditt liv. Ja, gud, hon har ju skött om en och inte lätt heller att tappa sin man och sen har man 2 små killar också och sen hade ingen jobb och försöker
skaffa jobb, var tvungen att jobba mycket. Hon var borta mycket också. Nej, hon har varit fantastisk. Du, det finns ju en del som jag tycker man lär sig någonting av när man läser. Det var ju så att kring en sån oerhört känd person som du blev där borta så är det mycket rykten och en del av dem visar sig vara sanna rykten kring med kokain bland annat. Och då gjorde du ett val, att du bestämde dig, jag berättar, att du hade provat. Och det kände du efteråt, vad jag förstår, att det var bra att du gjorde det, för då upphörde alltihopa. Ja, det vart ju bra. Men när den här tjejen kom och frågade, de kom och knackade på och sa att vi kommer skriva en artikel om massa spelare som höll på med kokain. Och mycket gick det, och i och med att jag hade mycket bihåleinflammationer, det hade jag ända från barnsben liksom i Kiruna, hade alla problem med dem och gjorde alla operationer och sånt där. Så gick det väl rykten, och vi var väl ute vi också. Då blir det som att när det går dåligt eller någonting, då ska de hitta på med rykten. Så när jag hörde det ryckte man ju på axlarna. Men sen började barnen på lite, liksom lite att någon sa åt dem också. Då tänkte man, när hon kom, jag tänkte, vad menar du med bilhåleinflammation? Att du gick och snurvlade? Nej, men jag hade jätteproblem med bion. Jag tappade rösten hela tiden. Och stämbanden var lite infekterade. Men jag tror också det var mycket för att man var ute i snön överallt. Och då kunde man misstänka att du det var väl så. Men du testade ju också, sa du? Ja. Jo, men det fanns ju överallt, tänkte jag säga, nästan på den tiden. Men alltså spela hockey och hålla på med kokain, det gick ju inte. Men det var ju många spelare som gjorde. Ja, men det var mer på fester. Alltså, jag tror inte de var beroende eller någonting. Inte vad jag vet. Ja, det har inte jag någon aning om. Men det var inte så många som gjorde som du, att de bestämde sig för att berätta? Nej, och jag hade nog säkert inte berättat om inte hon hade knackat på dörren. Nej. Men var det skönt att berätta? Ja, det var jätteskönt. Det var bara, jag sa bara, men visst, jag provar på det. Och idag så tycker man ju alltså det är jävligt liksom, man håller på också. Man såg sen också när man ser liksom, man försökte, efter jag hade sagt det så såg jag mera när folk höll på med det här. Att det var bara det som existerade, till exempel på fester eller något sånt där. Alla bara frågade vem som hade kokain eller sånt där. Man kunde inte vara som folk och ta Men kunde du lägga av helt? Ja, men jag hade ju aldrig något problem med det. Utan det där så slutade, men med det så sa jag också att nu får ju jag liksom inte hålla på med något sånt, för nu har jag ju sagt det. För är någon som skulle se att jag provar på det igen, så skulle det skulle inte vara något bra. Nej. Men du, det här festandet, alltså, för det var ju inte bara kokain och droger, det var ju alkohol mycket också. Hur orkar man med det när man tränar? Ja, men vi gjorde inte så mycket. Vi drack ju mycket öl och sånt där också. Och det var lite, tror jag, mer när man spelade så mycket matcher också, att när man kommer borta resa, vad ska man göra? Gå på hotell och sätta sig där, men det var inget bra. Utan gick vi ut och käkade alltid, tog en öl och tog några fler öl. Ibland kanske man kom lite senare eller sådär, va? Men det var inte så att vi krökade ihjäl oss inte. Men det fanns ju där. Och det var en del i det hela ibland att kaptenen sa, okej grabbar, nu ska vi ut och dricka bärs. Och det var bara för att alla laget ska svetsas tillsammans och vara tillsammans och kunna prata med varandra. Jag tänker varandra. lite grann också på det här med att du kommer som en kille från Kiruna, sen var det Gävle och så rakt in i det här. Och enorma summor pengar, bilar, hus, hela den här karusellen som det blev runt omkring. Det är inte säkert att alla fixar det. Nej, men det har man sett. Nej, du har rätt i det. Och det är ju många som inte gjorde det. Och hade väl kanske problem, inte vad jag såg i våra kretsar i Toronto, va? Men vissa var det en del som drack mer också. Och vet när så vi inte kunde säga stopp då, liksom, men vart kanon liksom, och så här. Och det var inte så bra heller. Så, och de har man sett lite senare år också att de har problem. Och det är några som har druckit ihjäl sig och tagit ihjäl sig. Och det är både hela vägen från Kiruna hela vägen upp. Och det är sådana som man vet att man har varit ute med från Kiruna-tiden, från Gävle kanske inte så mycket, men det är borta. Och de har fått problem och då dött också på grund av det. Men du, när det gäller de här enorma summorna med pengar, hur har du ändå sett till att du har stått med dina norrländska fötter där på jorden? Ja, men det är ju inte så svårt. I alla fall för mig var det inget svårt och jag kunde inte hantera det. Jag vet att många har varit, liksom så fort de skulle spela Toronto, då var de så här, wow. Då var man bäst. Liksom. Jag var fortfarande nere. Jag tyckte det var bara kul att spela hockey, det har jag alltid gjort. Du klarar av det här liksom, att behålla någon slags... Ja, jag tror det i alla fall. Jag har bara varit den jag varit. Och sen jag har inte velat vara sån här glamour överallt vad det är, utan jag har hållit mig undan istället. Men det är många som vill ha dig och ditt varumärke. Du har nästan varit så här som att du kan till salu lite grann ibland. Det är klart att det är ett högt pris på ditt varumärke. Men
Hur har det känts? Kan du ibland känna till slut att vänta nu, jag måste få vara mig själv? Absolut, det är ju många gånger som... Ett tag så när vi började med, om man pratar varumärken med underkläderna också, då var det ju många som drog gärna, var ute mycket och sen helt plötsligt så skulle alla ha mig, för det var ju där och där och då kunde inte jag säga nej, så det var överallt. Och till slut så var jag tvungen att liksom, nej, nu får det vara nog. Jag är inte till salu. Nej, utan man tvungen, nej men det var inte så farligt, så jag nej. Men det var så ungefär som Var det ett tag så att du jo, kände men jag att du kände behövde så här, nej, ja? då kanske de blir arg på mig eller de blir sådär. Så hade jag. Och det har väl fortfarande också lite grann det här att man kan inte säga åt någon, till exempel om det är någon som är dum där, så men hörru, stick härifrån, nu får du fan skärpa det. Då känner man, du har alltid mått dåligt efter, jaha, nu kommer han att säga till han och han att jag var en stor jävla skit liksom det. Men jag har blivit bättre på det nu. Nu ser jag på det, jag ser ifrån ibland och jag tycker jag skiter för så. Och nu håller du på att göra av med mycket av det här som... Ja. Det är lite roligt när du säger och jag och kalsonger, säger du. Ja. Hur gick det här till? Ja, men underkläder, hur det startade, det var inte jag som kom på det egentligen. Nej. Utan det var ju egentligen ett företag som hittade på det där egentligen. Och jag bara tänkte, vad ska jag med kalsonger? Inte det heller. Men jag hade mötet och det är jag glad för idag. Ja. Och sen det var faktiskt riktigt roligt när vi gjorde det faktiskt. Ja. Men nu håller du på att skala av. Och ska iväg till Nya Zeeland och överallt så ska åka. Vad har du annars för drömmar? För att en del tycker jag att plötsligt så tar det här, stannar det och det tar slut och så vet de inte vad de ska göra. Nej, men jag kommer ju jobba med mitt företag i 10 år till och jag har ju kvar en del av företaget också. Men jag har barnbarn tar du hand om väldigt mycket, jag har förstått. Och det har jag hela tiden, så det är bara roligt. Och du har tid att ägna dig åt dem? Ja, och det kommer jag ha ännu mer tid med nu, hoppas jag verkligen. Men det är ju alltid, när jag har sett det, när jag börjar trappa ner lite grann, jag hade gjort lite smått så har det kommit något annat där och något annat där. Så jag tror jag kommer ha följt upp ändå med barnbarnen och allting så här och barnen. Så jag kommer och hur har du med kärleken? Och kärleken är jättebra. Ja, det är lite det också. Nu har jag ju sålt där ute. Hon har ju bott i stan och så nu har vi flyttat in och i lägenhet. Det är ett nytt liv. Ja. Första gången i hela mitt liv tänkte jag säga. Sista gången jag bodde i lägenhet var i Gävle. Så det är ser jättespännande. Ut som du ser ut att må bra. Ja, jag mår jättebra. Jag tycker det är jättespännande det här. Och flytta ifrån någonting som man, liksom den här naturen. Men det är ju det jag har försökt planera in nu. Nu ska jag ut och se Norden till exempel. Norge, Finland och gå på tur och så här. Jaga. Och jaga fisk. För det är en av dina stora intressen, intressen. Och sen är det hemma i Kiruna, man har ju allting där uppe. Så det är du, vad trevligt att jag fick skälla några minuter i ditt nya liv. Ja, mitt nya liv, ja, jättetrevligt och lycka till. Tack. Tack.